2. Kör. 2 global cry for mama. Öppnar snabbast där bakom. 3 Hövings Arctur. 4 Sweet Angeline EP. En bit ner i tredje. 10 Buster Moon. 11 Love It. 2 global cry for mama. I andra spår 10 Buster Moon. Där i tredje 11 Love It med i ledarryggen. 3 Hövings Arctur. Ur svängen med 2 global cry for mama i ledningen. 500 km tiden 18,6. 10 Buster Moon utvändigt som 2, 3 ytter 6 Mo Farah Bob. 4 Sweet Angeline EP där som 3 på innen. 4 ytter 8 Nixon Hålryd följs av 7 Navy Ladej. 1 OM Craft är där på innerspår. På innerspår även 5 Global Braveheart. Där i andra 14 Let's Do It. 12 Jesse. Längst bak 13 Classics Nitro. 9 Digital Damp. Upp till varvning. Kilometertiden är 18 via tredje. Nu i andra spår 10 Buster Moon. Vi går ut på slutrundan. 2 global cry for mama har sällskap av utvändigen 10 Buster Moon. Med i ledarryggen 3 Hövings Arctur. Där i andra spår 11 Love It. 6 Mo Farah Bob. En bit ner även 8 Nixon Hålryd. Ut på långsidan med en längd till godo. 2 global cry for mama. Då kommer attacken från 6 Mo Farah Bob. Finns där i tredje. Mindre än 600 meter till mål med i ryggen 8 Nixon Hålryd. En bit ner även 9 Digital Damp. 2 global cry for mama. Före 3 Hövings Arctur. Uppe som tredje 6 Mo Farah Bob. 4 8 Nixon Hålryd. De är här i utgången av svängen med lucka just nu för ledande 2 global cry for mama. Som är vid upploppets början med en bra bit ner till 3 Hövings Arctur Jakobsson Magnus. Global cry for mama.